Vägtrafiken är den enskilt största orsaken till klimatpåverkan i Sverige. Därför behöver fordonen vi använder och sättet vi använder dem förändras om vi ska nå vårt mål att vara ett fossiloberoende land i framtiden. Tekniken och viljan för att skapa en mer klimatanpassad trafik i Sverige finns hos väldigt många aktörer. I vår webb-tv-serie om miljöfordon får du inblick i hur utvecklingen ser ut och vad som görs och vad som behöver göras för att vi ska ha en mer effektiv fordonsflotta som samtidigt är klimatanpassad. Av de totala koldioxidutsläppen i Sverige kommer cirka 30% från vägtransportsektorn. Om vi vill sänka vår trafiks miljöpåverkan krävs det att alla i samhället tar ansvar. Det finns många företag och organisationer som har en tydlig strategi för hur de ska bidra till att göra trafiken i vårt samhälle mer klimatanpassad. I det här avsnittet får de aktörerna berätta vad de tycker behövs för att Sverige ska få en klimatanpassad fordonstrafik och hur de själva bidrar för att vi ska nå dit. För ungefär 2 år sedan så startade Humlegården och Fastigheter den här elbusslinjen. Och det började som ett kundnöjdhetsprojekt. Vi vet att kommunikationen är en jätteviktig fråga för våra kunder. Att man enkelt kan ta sig till och från jobbet. Och vi tyckte att som ett ansvarstagande fastighetsbolag så är det fel att dra in en dieselbuss i området. Vi tror att företagen spelar en jätteviktig roll. Vi har ett stort ansvar. Sen tror vi också att vi måste samarbeta tillsammans med kommuner och andra aktörer för att få det att verkligen flyga. Det är fantastiskt roligt att få vara med och i den här utvecklingen med elbussarna faktiskt. Ja, känslan, alltså, jag känner mig väldigt stolt att få köra den här. Om man ser hur folk kommer fram och frågar och är nyfikna liksom, och funderar vad det här är för buss. Liksom, och så, när de hör att det är en 100% elbuss så blir de jätteglada. Liksom, och det, jag har bara fått enbart positiva reaktioner. Och det här är ju en bra grej. Man får ju upp ögonen för det här. Liksom. För det är ju, förut har de haft, när de var trasig i en andra buss, hade de en dieselbuss som de hade hyrt in. Det märker man ju direkt. Alltså. Ja, det luktar ju. Ja, det är ju. Resan, det är mycket ryck. Nej, det här är suveränt. Alltså. Mycket bättre. Man känner av liksom att det är stor skillnad jämfört med andra vanliga bussar. Alltså. Det är skönt, det är inte så mycket folk. Den kommer i tid. Trevliga chaufförer. Så det är underbart. Utsläppen från personbilar har minskat med 14% sedan år 2000. Samtidigt har den ökat med 3% för lastbilar. När det gäller just transportsektorn så finns det vissa framgångsrika exempel. Men det är en bransch som brottas med hur de ska bli mer klimatanpassade. Ja, det som framförallt behövs det är att de förnybara drivmedlen, de behöver vara billigare eller åtminstone i samma prisnivå som diesel. Och här är det ju våra svenska politiker som måste stå upp mot bland annat EU. För EUs regler försvårar den skattebefrielse som vi har haft i Sverige och har sett ett väldigt, väldigt gott resultat av. Ja, fler lastbilar behöver ställa om och köra på förnybara drivmedel. Det enda sättet egentligen att vi ska kunna minska utsläppen även på lastbilsidan. Sekabs drivmedel ED95 har funnits i drygt 30 år. Och är redan väl etablerat på marknaden och kan minska de fossila koldioxidutsläppen med nästan 90%. Stockholms stad har en tydlig strategi för hur de som kommun ska hjälpa företag och privatpersoner att själva ta ansvar för sin klimatpåverkan i trafiken. Stockholms stad har även själva ett internt mål med att minska sin egen direkta klimatpåverkan via sin fordonsflotta. Vi driver bland annat miljöfordon.se som är Sveriges största miljöfordonsdatabas där man kan söka fram olika bilar och jämföra med varandra. Vi uppmuntrar och föregår med gott exempel i vår egen fordonsflotta. Vi hjälper och rådgiver till andra företagare och privatpersoner vad man bör tänka på när man ska köpa in nya fordon eller använda bilpool eller bildelning. Så att vi jobbar på flera plan och dessutom så jobbar vi med infrastruktur för de olika förnybara drivmedlen.
inom kommunkoncernen Stockholms stad så har vi själva 800 egna fordon. Vi har ganska långtgående krav på att vi ska ha 100% miljöbilar och idag har vi 98%. Vi har även utpekat en elbilsmål på 14% för 2016 och där kommer vi i år överträffa det målet, vilket är väldigt kul. Men den största behållningen är ju att vi är ett företag eller en organisation som alla andra, att tekniken måste fungera. Och det är väl det roligaste när jag pratar med mina förare, att de är väldigt nöjda med tekniken. Bra.